Hej, trevligt att vara här. Jättekul. Jag heter Victoria och är socialantropolog. Och det betyder att jag är jätteintresserad av människor. Jag är otroligt nyfiken på vad människor gör, vad de tänker, vad de tycker och vad de känner. Och jag själv har inte så mycket åsikter och synpunkter om saker och ting, utan jag ser mig själv som en budbärare. Någon som samlar in information från andra för att sedan jobba vidare med den här informationen. Mina fantastiska kollegor som alltså kan sätta form på det här. Och det är helt otroligt. Så vad vi ska göra nu, vi ska ju förtjäna på en metod. Vi jobbar ju väldigt kvalitativt. Vi är ju skolad liksom i etnografi. Vi är ute i fält med folk i miljöer. När vi jobbar med lärandemiljöer till exempel, som jag tycker är jättespännande. Då kan vi skugga student under en dag. Och handledare och göra djupintervjuer om vad som funkar och inte funkar. En snabb metod som kanske är mer kvantitativ men ger någonting i alla fall. Det är någonting som heter vykort från framtiden. Och ni har alla fått ett ark. För jag ska inte prata så mycket mer utan ni ska förtjäna på metod. Ni har alla fått ett ark och ni har alla fått en penna. Jag såg att någon antecknade på sitt ark. Till exempel, så du kan få ett nytt papper från mig. Är någon annan som behöver papper? Ja. Ni kanske kan skicka runt där. Fan, jag skulle ta med white block, fick jag med NCC block. Jag vet inte hur jag fick ihop det, men ni får skicka runt de där tysta om ni vill, så kan jag förklara lite mer. Tänk er nu att ni alla jobbar med lärandemiljöer på ett eller annat sätt. Många av er gör ju det redan. Och nu ska ni göra det. Ni har fått i uppdrag att skapa framtidens lärandemiljö. Det har gått 25 år. Det här har förverkligats. Det kanske var så att ni sitter i en app på rymden, för det var den bästa lärandemiljön. Det kanske är så att vi har släppt klassrummen och faktiskt är ute i skogen och lär oss. Jag vet inte. Jag vet att när jag växte upp, och många av oss som liksom blev stora på 80-talet, vi trodde ju på allvar att vi skulle semestra på Mars år 2000. Det blev ju inte riktigt så, men känner fria, släpp lös tanken. Vad skulle vara den där perfekta lärandemiljön där det där ljuset liksom skulle tändas? Det har gått 25 år, ni skriver ett vykort till er partner, er kollega, er ett barn om den här miljön. Tänk att det blev så här. Så ska ni få skriva ett tag. 7 minuter kanske vi har. Och sen så hoppas jag, det är så, vissa skriver en uppsats, några skriver en rad eller ett begrepp. Skriv begreppet då. Så ska vi läsa upp några av de här för varandra sen. Sen kommer jag samla in dem och se om jag kan sätta form på dem i framtiden. Tillsammans med Karin och andra. Så, jag tar lite tid här nu då. Så där, tack så mycket allesammans. Nu tänkte jag först be om det är några frivilliga som vill läsa upp vad de har skrivit innan jag börjar tvinga mig på folk. Är det någon som har lust så där spontant att dela med sig? Det är ju därför vi är här. Samtal, dialog. Ja, då springer jag ner till dig. Jag blev väldigt chockad när jag fick det här brevet. För jag trodde verkligen inte vi skulle uppfinna tidsmaskiner, men så dök det upp. Och jag tänkte så här, det här sticker verkligen i ögonen på hur jag upplever verkligheten idag, för att vi är så vana vid det här med betyg och sådär, men man bestämde sig ungefär 2035 i en reform att avskaffa betygen. Och istället för att avsändaren står för vem som är lämplig, att man liksom sätter betyg i nian och trean, så är det den som ska ta emot som bestämmer om någon är lämplig. Är inte det konstigt? Underbart, tack så mycket. Tack, tack. En applåd. Okej, har vi en till? Susanne, du ser sugen ut. Okej, Susanne de Laval heter jag. Håller på med något som heter arkitekturpedagogen. Jag tycker lärande miljö för alla sinnen. Utomhus varvat med inomhus. Enkla digitala läromedel som funkar ute och inne. Läraren är en trygg ledare och resurs som handleder barnen i grupper och enskilt. Man använder alla de 9 intelligenserna. Böcker används också och barnen gör själva sina läromedel genom att både skriva, rita, måla och bygga fysiskt och digitalt. Hur använder man doft i undervisningen? Ja, tack, tack.
någon till här borta kanske? Någon som är sugen? Ja. Tänk att det blev så här. Vi trodde att vi mer och mer skulle använda teknik och digitala miljöer för att göra det mesta. Men sen kom vi på att det bästa sättet att förstå vad ett torg är och hur det kan användas är att testa det i praktiken. Att lära sig om djur och natur gör man bäst där djur och natur finns. Kroppens lärande och den erfarenhetsbaserade inlärningen visade sig oslagbar. Jag heter Mia Andersson, jag är konstnär och jag arbetar på Slakthusateljén också. Och jag jobbar som koordinator för ett annat Lab 13-projekt som heter Context in Flux. Tack. Hej, jag heter Åke Nygren. Jag jobbar för Stockholms stadsbibliotek i ett projekt som heter Ut ur bubblan. Man kan läsa mer om det på uturbubblan.nu förslagsvis. Det här är mitt brev. Hej min extended family. Jag stortrivs här på min cykel. Just nu passerade vi Lagos, yttre förorter, Afrikas humanekonomiska motor. Eller förresten förorter, frågetecken. Det ordet är ju så mycket 1900-tal. Nåja, ni vet vad jag menar. Det där ytterområdena som man problematiserade, men som nu är världens största hopp. Tänk, minns ni när vi fortfarande gjorde skillnad mellan jobb, fritid och skola? Vad märkligt det känns när vi höll på, eller hur, vad märkligt det känns hur inboxat allt var då. Hej, jag heter Sara Blycher och jobbar på en kommunikationsbyrå som heter Gullers Grupp. Och vi jobbar en hel del med kreativa processer i lärande. Jag har skrivit en hel roman så jag ska inte läsa upp den. Men jag har skrivit till mitt barnbarn Klara som är 4 år idag. Hej Klara, nu är du vuxen och har egna barn och jag är stolt över att få vara med och bygga och utveckla ett mer kreativt sätt att lära och tänka. När du var liten fantiserade du helt fritt och dina associationer var helt underbara. Idag är det något som värdesätts i skolan och i samhället. Hoppa lite. Där, och det finns strukturer och arenor för möten mellan människor med olika erfarenheter, professioner, kulturer och sätt att tänka. Och skolan uppmuntrar det som du var bra på när du var liten. Fantisera, bygga egna världar och samband och hitta nya sätt att tänka och kombinera saker. Det är det som har utvecklat vårt samhälle. Vi hinner med en till. Så nu tar vi den sista. Vill ni fighta som den? Eller ska jag dyka på någon? Vi tar en arkitekt. Jag har bara skrivit så här. Hej! Tänk att det blev möjligt, det som vi pratade om. Förflyttningskapseln. Man kan ta sig från... Jag har ritat en liten teckning. Och det handlar ju om det här att man ska möta saker på den plats där de befinner sig. Man kan ta sig med en kapsel. Man kan komma från Sverige till Japan på 2 timmars för studiebesök. På nolltid. Ha det så kul, Maja. Tusen tack alla för den här övningen som ni deltog i. Det ska bli jättespännande att läsa alla lappar. Ni ska få behålla dem en liten stund till, för Pernilla har någonting hon vill säga och göra med dem också. Tusen tack.